Callaway. Idag ska jag testa den. Jag köpte godis från Lidl. Köpte den här. Nej, vad ska jag? Men köpte det och köpte den här. Och jag ska testa vilket som är godast. Då ska jag testa den här. Det är sån här pengargodis som man ska kalla det. Jag ska testa den här. Som vanligt. Nu ska jag testa den här. Den är gul. Den är 100 kronor. Så oh my god, jag är rik. Och där. Det är lite mer socker, lite surare. Sen här är det såklart vår bunt med pengar. Vi är rika. Ursäkta. Sen ska jag äta den här. Det är choklad. Och sen så gör man så här. Det är som en krita. Där. Sen tar den så. Man ritar och ritar. Nu ska jag lägga den så jag ska bita den. Som vanligt. Hej då. Hej då. Hej då.